Genom åren har han blivit utsedd till den kändis svenskarna helst tar en öl med. I flera år har han också utsetts till den profil som svenska folket helst skulle vilja ha som granne. Nu i veckan blev han dessutom utsedd till den mediaprofil som svenskarna har mest förtroende för. Huruvida landets befolkning önskat att se honom i Sveriges mästerkock framgår inte, men Leif är sällan en besvikelse i rutan. 78-åringen syntes redan i klassiska Måndagsbörsen, som sändes i Sveriges Television i början av 1980-talet under ledning av Jonas Hallberg. Sedan dess har vi kunnat se honom som expert i Efterlyst, i Succén, Veckans brott och Jenny Strömstedts Brottsjournalen. De senaste åren har vi också kunnat följa honom i Nyhetsmorgon där han är ett återkommande inslag. Och det var också där som profilen avslöjade att han i år kommer gästa matlagningsprogrammet. Igår var jag en sån där extra inkallad domare i Sveriges mästerkock. Vi åt vilt och det var väldigt bra. Jag smälter fortfarande all god mat som jag proppat i mig, sa Leif G.W. Persson i Nyhetsmorgon. Och nu var det äntligen dags för profilen att äntra köket. Lagom till elimineringstävlingen dyker han upp, lagom road, med serveringsvagnen. Detta till amatörkockarnas stående ovationer. För deltagarna berättar Leif att han har med sig styckdelar av en kronhjort, ett djur han själv skjutit på gården i Sörmland. Deltagarna får sedan i uppgift att tillaga hjorten med valfritt tillbehör. Under avsnittet försöker juryn gång på gång skrämma deltagarna med att Leif kommer att vara hård i sin bedömning. Något även deltagarna fasar för. Leif kommer säga exakt vad han tycker, och det är ju lite läskigt va? Man vill ju gärna att han ska gilla en, säger Josefin Frey. Ja, inte helt otippat att deltagarna tänker så. Något som har gjort Leif till den populära profil han är, förutom hans otroliga kunskap, är just för att han genom åren inte har varit rädd för att säga vad han tycker. Han är okonstlad, rätt fram och ärlig. Men att såga amatörkockar har han inget intresse av, det berättade han redan i höstas när han medverkade i Nyhetsmorgon. Nej, jag tycker inte om att såga folk. För vad då, att de lagar aningen sämre mat? Det tycker jag verkar befängt. Alla lagade alldeles utmärkt mat. Själva sågningarna fick de ordinarie domarna sköta, säger GW. Istället för att gå bärsärkargång och klaga på folks hjortfiléer hankade han sig fram i köket utan några större överraskningar. Ja, han var sig själv mer eller mindre. Han suckade och grymtade, valde sina ord väl, och varade i telefon när han kände för det. Varken mer eller mindre, men det vet vi ju är ett framgångsrecept. Leif behöver allt som oftast bara visa upp sig i rutan för att tittarna ska jubla. När det inte händer mycket annat i programmet gör TV4 helt rätt i att ta in några gästspel. Att de lyckades få just Leif G.W. Persson på kroken denna gång betyder allt. Det enda man kan ha invändningar om är om denna profil inte kunde fått lite mer TV-tid. Varken jag eller programmets tittare verkar ju kunna få nog av honom.